33 döda i skjutningar hittills i år, och polisens analys är att det kommer att bli värre innan det kan bli bättre. Och brottsligheten är ju en av väljarnas absolut viktigaste frågor i det här valet i höst. Och strax så hör ni Vänsterpartiet och Moderaterna här i Aktuellt. Men först så ska ni få träffa en av dem som debatten handlar om. Det är Kim som började sälja knark som 14-åring. Men när jag sålde min första, det var ingenting. Jag tänkte att det var nice. Jag tänkte att jag gav bara så här en liten bit och jag fick 500 kronor för det. Det lockar. Vi har träffat Kim, som vi kallar honom, som för sin egen säkerhet vill vara anonym. Han har idag lämnat det kriminella livet, men först efter att ha dömts för både narkotika och vapenbrott. Och som många andra rekryterades han av de äldre kriminella redan som 14-åring. Jag gjorde det med också för att jag ville göra det. Det var inte mest för dem. Jag ville ju tjäna pengar. När mina föräldrar trodde jag var ute och spelade fotboll och var på mina fotbollsträningar och så. Då jag var istället ute och sålde och hängde portarna, hängde i centrum. Kunde du välja att sluta när du ville? En viss period, nej. När jag var mycket yngre. För man var rädd. På kort tid klättrade han i hierarkin och hade säljare som jobbade för honom. Men han säger att han undvek att rekrytera barn. Men det fanns folk i min närhet som använde sig av yngre, för att det var billigare att använda dem. Du kanske inte ens gav pengar ibland, du bara gav dem uppmärksamhet. Barnen används även till att hålla span efter både polis och misstänksamma personer. Men också till att flytta vapen åt de äldre. För du vill inte åka fast. Om du åker fast, du får några år. Men en unge, han får max lite sosmöten och det, och sen han är ute igen. Enligt Kim är det främst pengarna som lockar. Han kunde tjäna runt 6 000 kronor per dag på narkotikaförsäljning. Och under en riktigt bra vecka kunde han tjäna runt 200 000 kronor. Och de här summorna är inte ovanliga. I ett narkotikafall SVT har tagit del av upptäckte polisen det här sms:et i en misstänkt gärningspersons telefon. Det är ett tydligt upplägg om hur mycket säljare kan tjäna på att sälja hasch och kokain. Det går undan, bror. Den som gör detta kommer ha en lön mellan 50 och 100 000 per månad. Dessutom finns en lönegaranti för den som åker fast och döms till fängelse. 50 000 kronor per år, förutsatt att man inte samarbetar med polisen. Annars blir de dödsdömda och jagade resten av livet. Det är tyvärr inte ovanligt alls. Och det är så här man lockar. Och är du en väldigt ung person och känner det som att du kanske inte är någon, så får man chansen att bli någon och känna sig lite tuff. Karin Götblad har nu i uppdrag att titta på hur nyrekryteringen ska stoppas på lång sikt. Hon vill bland annat se att man kraftsamlar tillsammans med skola och främst socialtjänsten för att tidigt gå in med insatser som bland annat familjestöd. Och vi har så långt ner som 7-8-åringar som springer med paket, som håller vakt, som levererar narkotika. När någon är tonåring och aktivt kriminell, då är det nästan för sent. Och vi ska från polisens sida, behöver vi bli bättre på att identifiera små barn i riskzonen. Men åtgärderna ska inte polisen stå för när det gäller små barn. Tror du att det kommer bli värre i närtid innan det kan bli bättre? Ja, det tror jag, tyvärr. Man måste gå in tidigt när man ser att barn behöver hjälp. För vi vuxna, vi kan se direkt om någon behöver hjälp. Men vi väljer att skita i bara. När de har börjat komma i dåliga banan, det är där du kan rädda barnet. Sen är det för sent. Ångrar du någonsin att du började? Jag ångrar den dagen jag sålde min första femma. Ja. Det är det sista jag vill göra igen. Och här i studion så finns nu Linda Snecker, rättspolitisk talsperson för Vänsterpartiet. Välkommen hit. Tack. Och välkommen också Johan Forsell, som är rättspolitisk talsperson för Moderaterna. Tack. Ja, hur den här nyrekryteringen ska stoppas, det är en av de absolut viktigaste frågorna i svensk politik. Vilket är Moderaternas svar? Hur ska det gå till? Ja, nyrekryteringen ska stoppas genom att vi, om vi får väljarnas förtroende, kommer att göra den största offensiven mot brottsligheten som någonsin har skådats. Vi ska få bort de här äldre kriminella som idag rekryterar barn in till gängen. Samtidigt ska vi också förändra socialtjänsten, ge dem helt nya verktyg att kunna
omhänderta barn, avbryta kriminella karriärer tidigt, för tyvärr så sprider det sig allt längre ner i åldrarna. Vi ska satsa på kunskap i skolan, att barnen lär sig någonting, att man hittar en annan väg framåt i livet. Och vi måste också stärka föräldraansvaret. Alltså det är väl det mest brottsförebyggande av allting. Barn som växer upp i familjer med vårdnadshavare som både älskar dem men också sätter tydliga gränser. Vi kommer strax till mer i detalj vad det är ni då vill göra i de där olika områdena. Linda Snecker, hur ser Vänsterpartiets svar ut? Hur ska nyrekryteringen stoppas? Först måste vi se till att stoppa det som sker här och nu. Varför gängen har sina konflikter. Och det handlar om att få kontroll över narkotikamarknaden. Då måste vi stoppa insmugglingen av narkotika och den illegala vapentillförseln. Sen är det som sker här och nu att vi ser att det är så unga personer som hamnar i kriminalitet. Och där måste vi nu våga punktmarkera med socialarbetare de lillebrorsor till de som faktiskt sitter på anstalt just nu, som är deras storebrorsor. Här måste vi bryta rekryteringen. Jag skulle vilja se mer sociala insatsgrupper där socialarbetare och polis jobbar mycket, mycket mer effektivt än vad man gör idag. En av de saker där ni skiljer åt, och här är ni ju till stor del överens, men en av de saker som skiljer åt är ju synen på straff och effekten av straff. Och du menar att det som Moderaterna vill ha, hårdare straff, att man låser in de här personerna i högre utsträckning, det hjälper inte. Vi ser att både regeringen och Moderaterna har gjort samma sak om och om igen. Man har rekordhöjt straffen under väldigt lång tid. Och ändå ser vi att det är en otroligt stor mängd skjutningar i Sverige idag. Det här fungerar ju inte. Det här är inte någonting som har den effekten på kriminaliteten som Johan Forssell tror. Och då måste man göra någonting helt annat. Nu måste vi faktiskt se till att socialtjänsten rustas upp och får de resurser och mängden socialsekreterare som behövs. Vi måste ha fler aktiva vuxna genom hela skolgången. Så stoppar vi rekryteringen. Ja, om Vänsterpartiet anser att det inte fungerar, då beror ju det på att ni tyvärr väldigt mycket har ett gärningsmannaperspektiv. Det är alltid, hur blir det för den som har begått ett brott? Aldrig har jag Vänsterpartiet tänkt på brottsoffren. Men jag tror inte att det här står emot varandra. Man kan ju faktiskt både skärpa straffen. För den här gruppen personer, det är en ganska liten grupp i Sverige som begår en väldigt stor del av brotten. För dem är det faktiskt svårare att begå nya brott, skapa nya brottsoffer, om de avtjänar längre tid i fängelse än som idag, att de snart ute på gatorna igen rekryterar in nya barn och ungdomar till gängen. Man kan ju göra det och samtidigt till exempel förändra sekretessen mellan polis och socialtjänst, som vi moderater vill göra. Ändra de här reglerna som har flera år på nacken, anpassade för ett helt annat Sverige än det vi har idag. Stärka skolans fokus på kunskap. Vi måste göra allting som går att göra nu. Därför det här, det är verkligen Sveriges ödesfråga att stoppa den här nyrekryteringen. Men vad vi hör från Moderaterna är ju inte just de här insatserna, utan när ni får chansen är det ju bara längre straff som Moderaterna pratar om, och även Socialdemokraterna. Och det här oroar mig, att absolut anstalterna är fyllda, och medan man sitter på anstalt kan man inte begå nya brott. Men vi har 1200 personer runt 18 år som är aktiva i kriminella nätverk här och nu. Det måste vi se till att stoppa nyrekryteringen. Johan Forssell och Linda Snecker, det ni då är inne på, det är ju socialtjänstens roll, och den har hamnat allt mer i fokus den senaste tiden. Och Karin Götblad då, som vi såg här i inslaget, hon säger att de här är ju då en grupp människor som socialtjänsten inte klarar av, och hon får också medhåll när det gäller det här från universitetslektorn i socialt arbete Mikael Ternpark, som var med här i SVT häromdagen. Så här sa han. För det första så behöver man ju liksom socialsekreterare som är kompetenta, som kan arbeta med de här sakerna. På socionomprogrammen så är det mer viktigt att socionomer lär sig intersektionalitet och genus än att de lär sig liksom sådana saker som har med ungdomsvåld och sånt att göra. Idag så har man inte utbildning i till exempel ungdomskriminalitet i socionomutbildningen. Vi behöver lärare som får utbildning i att ta ledarskapet i klassrummet. Och alla de här sakerna är inte sånt som vi sitter och hittar på, utan vi tittar ju på andra länder, vi tittar på forskningsrapporter. Ja, bägge de här två pratade om brister inom socialtjänsten. Håller du med om den bilden som de ger, att det saknas kompetens för att hantera den här gruppen unga brottslingar? Nej, men jag håller verkligen med. Vi har en socialtjänst i Sverige som inte är rustad för den allvarliga situation som vi befinner oss i, utan för helt andra situationer. Där måste vi se till att särskilt de socialsekreterare som arbetar i utsatta områden får den utbildning som finns. Men framförallt måste vi ju se till att vi har tillräckligt många socialsekreterare, och de som sliter varje dag får en bra arbetsmiljö och en bra lön för att göra det här hårda arbetet. Enligt Vänsterpartiet, hur ska det gå till? Hur ska den här
avgörande myndigheten som man beskriver om som ska fånga de här barnen. Hur ska den stärkas? Nej, det är en utmaning som alla kommuner ansvarar för sin egen socialtjänst. Men jag skulle vilja se en särskild satsning på just socialsekreterare i utsatta områden. Så har just den här svåraste uppgiften. Och utsatta områden, det finns nästan hela Sverige idag. Så det är ett stort arbete som måste göras, men det måste ske här och nu för kompetensen behövs. Johan Forssell, den här bilden av socialtjänsten att det inte fungerar, delar du också den? Absolut. Och det här inslaget visar varför de här gamla vänsterperspektiven fungerar inte. Alltså vi har ju en rekordstor tillströmning till de kriminella gängen varje dag, året runt. Va? Utan vi måste förändra det här i grunden. Min bild är att många av de som arbetar i socialtjänsten, de är väldigt professionella, de har ett stort engagemang, men de har ju inte rätt förutsättningar. Lagstiftningen har ju många år på nacken. Det saknas verktyg för att kunna till exempel ställa krav på föräldrar. Det saknas tillräckligt goda möjligheter att kunna omhänderta barn tidigt. Man väntar ju väldigt mycket. Hur ska det gå till då rent konkret så att säga? Om Moderaterna får bestämma, vad kommer bli skillnaden? Ja, det blir skillnad att man kommer kunna ställa krav på föräldrar helt enkelt att engagera sig i sin barns framtid. Idag så är ju väldigt mycket av det frivilligt. Föräldrarna behöver inte komma ens när deras barn begår brott. Vi avsätter pengar i vår budget för att göra fler med händertagarna av barn, flytta på barn, andra delar av landet där de får gå klart skolgången och så vidare, andas ny luft och helt enkelt skaffa sig ett bättre liv. Och när man ändå begår brott, då kan vi inte som idag hålla på att placera tungt kriminella 16-17-åringar i ungdomsvården, för det fungerar inte. De rymmer därifrån. Var ska de vara då? Ja, vi har pekat på att man behöver för den här gruppen personer, tungt kriminella, som närmar sig 18-årsdagen, ha en form av ungdomsfängelser i kriminalvårdens regi, där de inte kan rymma, inte skapa nya brottsoffer, men samtidigt inte behöver träffa äldre kriminella och få en chans att gå klart skolan. Vad säger du om det, Linda? Att jag säger att det är Moderaterna, deras förslag, det är ju när brottet redan har skett. Snacka om att svika brottsoffren eftersom man accepterar den här kriminaliteten som vi är inne i nu. Den stora utmaningen är att se till att inte flera brott sker överhuvudtaget. Då behöver vi punktmarkera barn som är i farozonen. Vi måste ha sociala insatsgrupper med polis och socialarbetare som verkligen har resurser. Vi måste ha fler aktiva i skolgång, i barns skolgång. För vi vet att skolgången är det mest brottsförebyggande som finns och ändå är helt tom från Moderaterna på den punkten. Och det oroar mig. Så här kommer vi inte lösa situationen i Sverige. Men Linda Snecker, jag har ju lyft flera förslag i den här debatten. Det känns som att du inte lyssnar på vad jag säger. Vi ska slopa sekretessen mellan polis och socialtjänst. Vi ska göra fler omhändertaganden. Vi ska öka föräldraansvaret. Vi ska också öka resurserna, för det behövs. Till exempel här i Stockholm har vi ökat resurserna till socialtjänsten. Men vi behöver även förändra lagstiftningen. Det är bara att se de här nödropen som kommer från personer som arbetar inom det här fältet. Och det jag är rädd för, det är ju att den här regeringen som vi har nu, som faktiskt lutar sig mycket på Vänsterpartiet i rättsfrågor, tillsammans med Miljöpartiet och Centerpartiet, ni kommer aldrig klara av den här uppgiften. Det är bara titta hur det har varit de senaste 8 åren. Det här låter ju väldigt bra, men faktum är att Moderaterna i Stockholm lägger ner skolor i utsatta områden. Och det är det farligaste som man kan göra. Tack så mycket Linda Snecker, tack så mycket Johan Forssell. Val om 3 månader. Katja.